Hej! Hej. Jag pratade med min vän Denise igår kväll. Så ni pratade? Ja, i 2 timmar. Hon är galen i dig. Ja, vi har ett rikt förflutet. Varför hände aldrig någonting mellan er? Hon säger att det inte hände något. Så, beskrev du dig själv till henne över telefonen igår? Ja, det gjorde jag. Vad sa du? Tror jag sa. Jag vet inte. Så sanningen. Som du ser det? Ja, som jag ser det. Berätta om din lilla hatt där. Vadå för hatt? Du vet, din lilla hårhatt. Nej. Tror du inte hon kan se? Nej, hon märker ingenting. Det är en perfekt matchning. Utmärkt arbete. Skämtar du? Jag kan se det där fågelbåt två gator härifrån. Jag tror bara så för du känner mig. Har du märkt att folk stirrar på ditt huvud? Jag har märkt att folk stirrar på mitt huvud för de gillar vad de ser. Nå, jag tror att du antingen borde ta av det eller berätta för henne om det. Men han ska inte ta av den. Om jag vet att han hade gått dit flintis så hade jag inte parat ihop dem. Okej, kolla, jag garanterar att du inte kommer veta. Som du ser det.